Hej! Idag ska jag kolla på Lukas. Den här musiken har jag haft i mina andra videor. Alltså de äldre. Men hoppa studsmatta utan nät. Vad intressant. Oj, vad intressant det var! Men det här sanningen. Vad? Jag fattar inte liksom. Vad är det med det här? Kan du berätta, Lukas Pro Mister, kan du berätta vad sanningen är? Alltså, jag fattar inte riktigt. Nu kör han bil. De filmar ju så här. Oh shit! Men gud! Oj, en gammal gubbes huvud. Helt. Finns någon bra hjärna där i ens? Filma en buss. Och så filmar han. Nej, det är bilder. Redan slut. Okej. Nu byter vi video. Nu ska vi se här. Vi trycker på sommar, sommar, sol, cringe. Aj! Sommar. Men oj, vilken bra låt. Lajka videon om du tycker att det här är cringe. På riktigt. Han dräpar! Det är ute för länge sen. Det är ute, hörni. Visst är det ute. Ja, ni vet. Och Avengers-tröja. Nej, det är inte konstigt, men varför ser allting inget konstigt för? Men den här låten är konstig, eller hur? Sommarsol. Är det verkligen så roligt att dabba hela tiden när jag också är ute? Jag har någonting i ögat, känner jag mig. Känns som att man mest filmar det. Ni vet vad. Ja, filmar fortfarande så här. What? Det behöver vi inte bry oss nu. Alltså, låten. Verkligen så bra. Jag ska sjunga den på min skolavslutning. Åh, vad intresserad. Jättemånga kommer komma och. Okej. Förlåt. Vi kollar lite till på den här videon. Samma. Jag ska äta upp min mikrofon. Oh shit, vad var det där för ljud? Pipljud. Men nej, inte dabba. Ni får inte dabba, hörni. Nej! Inte dabba! Nej! Nej! Jag har hört att man får mer visningar om man skriker i sina videor. I alla fall hört i alla fall. I alla fall, i alla fall.
Och jag har hörlurar på mig också. Så, fast ändå så hörs det här från det är en mikrofon. Du. Sommar, sol. Okej, då är allt för den här videon. Men likea, prenumerera, så ses vi i en annan video.